Vadå, vad är problemet då? Nej, jag vet inte. Det är inget. Vadå inget? Måste jag ha något att säga om du ska gå till en terapeut? Men jag har typ haft så här jättesvårt att sova. Och det är jättedåligt mellan mig och Tesfaye. Hur då dåligt? Alltså, jag har tänkt att det beror på honom typ. För att han har varit så här undvikande och ganska konstig. Ja. Men sen så sa han, och jag tror ändå att han har en poäng typ. Att han var så här, men du har väldigt mycket bekräftelsebehov. Och att han tycker att jag typ ältar saker väldigt mycket och sånt. Ska vi försöka få ner den här nu? Okej.